Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag ska vi testa och öppna och recensera adventskalendern ifrån Revolve. Och Revolve är ju en sån här hemsida, du vet. Jag vet inte vad man ska jämföra med, Selfridges, jag vet inte. Det är i alla fall en otroligt populär hemsida och jag köpte deras adventskalender för att ni är extremt många som har frågat efter den här. Och jag visste faktiskt inte att Revolve ens hade en adventskalender att öppna. Så jag har köpt den här i år och jag är sjukt taggad. Den här såg så himla söt ut. För det första så kommer den så här som ett litet briefcase, vilket jag verkligen, verkligen tycker om. Så jag tänkte att vi skulle öppna det tillsammans idag. Om du inte vet vem jag är, hej, jag heter Margareta och så här år så öppnar jag massor utav adventskalendrar. Jag är förkyld just nu, vilket betyder att ni får leva med mitt lite hostande, lite snörvlande och så. Även om det inte är så farligt så stör jag mig personligen på det, så jag hoppas att ni kan förlåta mig. Men nu kör vi hörni. Den ser alltså ut så här. Jag ska se här, vänta, man kanske ska lägga den ner så jag kolla vad som händer. Oh, that is cute. Alltså det där är så fint, jag kan tyvärr inte ha den uppstående då för att den har ju den här lilla så den får helt enkelt ligga ner. Jättejättegulligt, men jag hoppas i alla fall att ni, om ni har hittat min kanal tack vare adventskalendrarna, inte glömmer bort att prenumerera, trycka tummen upp, lämna en kommentar, alla grejerna eller en av grejerna, bara för att öka engagemanget på de här videorna som jag jobbar stenhårt med. Okej, sluta tjata Margareta, öppna Revolves adventskalender 2024. Let's go, jag börjar här borta. Revolve har ju, oj, behöver inte riva ner mina julkulor. Revolve har ju massor utav märken och det här var en ganska dyr kalender. Jag har en fullstorlek först och främst. Jag vill också säga att jag har inte betalat någon tull eller något sånt. Jag fick tulldeklarerade men allt sånt var färdigt. Så att det ska inte vara något konstigt för någon utav er heller. Det är inte så att den smet igenom tullen utan den gick igenom tullen precis som den ska. Och man behöver inte betala några extra. Först och främst då så har vi ifrån Too Faced, deras Better Than Sex Mascara, en av världens mest sålda mascaror. Jag tror kanske Sephoras mest sålda mascara världen över. Otroligt populär, ni har alla sett den någon gång. Personligen så tycker jag om den. Jag bara älskar den inte, jag tycker inte att den är värd prislappen riktigt. Men jag tycker att det är en jävligt stabil mascara. Och den här tror jag riktigt många av er kommer tycka om. Första luckan börjar ju jävligt stabilt hörni, fullstorlek mascara från Too Faced. Vi kör lucka nummer två. Jag har verkligen, jag har ingen aning om vad de har den här. Jag har handlat det från Revolve några gånger och då har det varit några speciella saker, så jag har verkligen ingen aning om vad som är här i. Way har vi här nu. Jag ska bara stoppa tillbaka de här små jävla vita grejerna, annars kommer jag att bli tokig. Från hårvårdsmärket Way så har vi fått deras Fine to Medium Hair Mask Treatment. Så det här är alltså en hårmask och eftersom jag är förkyld så känner jag inte så jättemycket doft. Mm, jag kan känna att den här doftar jättegott. Alltså, det känns ganska lite från Way ändå. Men det är ett otroligt populärt hårvårdsmärke så det var ändå roligt. Det är en stor chans att jag sparar faktiskt. Jag har dock sparat ganska mycket hårvårdsprodukter i år för det har varit mycket hårvård i kalendrarna. Så jag får väl se lite om det är realistiskt. Ja, jag rött på läpparna. Ja. Margareta, har jag rött på tänderna? Var det jag skulle fråga. Om jag har det, mind your business. Lucka nummer tre. What is it? What is it? Is it something shiny? Oh, Jouer! Ooh. Det här är ju det som känns roligt med den här kalendern, att det finns lite märken som vi kanske inte har här. Ifrån det väldigt, väldigt hypade märket Jouer så har vi fått deras powder highlighter i ice. Oh, damn! That is icy. Det här är en travel size och inte en full storlek. Men en highlighter i den här storleken, det kommer last you a long time. Jättekul, jag har testat väldigt lite från Jouer. Så det låter jävligt skoj. Än så länge, tre jätteroliga luckor den här. Den här kalendern var definitivt i det dyrare spektrumet, men inte lika dyr som typ Space NK eller Cult Beauty eller så. Och det tycker jag redan är att man märker på storlekarna liksom, but that's fine. Jag har också verkligen lärt mig i år att ni inte alla vill ha fullstorlekar alltid, så det är bättre att det är en välkomponerad och rolig kalender, vilket jag kan hålla med om. Det här är en Salt and Stone Body Wash i doften Black Rose och Oud. Oud. Oj vad gott den luktar. Ooh, very classy. Jag kan tänka mig att det här märket är fullstorlek, du vet, alla Scandi girls bara, ooh, jag behöver den i mitt hem. Very schmexy. Okej. Okay. Lucka nummer fem.
I lucka nummer 5 så har vi från Oribe. Alla märken är så jävla svåra att uttala, men det här är Oribe. Och det är deras Imperial Blowout Transformating Styling Cream. Den här har jag testat. Det här är ju annars ett märke som vi har pratat lite om. Det var ju någon kalender här nyligen. Jag vill säga Bangerhead, men jag kan ha fel. Där vi fick en Oribe-produkt och jag sparade den garanterat. Det är så omtyckt och så roligt, men den här stylingcreamen är otrolig. Det är typ som ett, vad ska man säga, det är typ som en blowout-cream. Alltså du lägger den i håret när det är blött och så har den värmeskydd. Den mjukar, lyster, får stylingen hålla längre. En jättetrevlig produkt faktiskt. Really, really nice. Okay, what was it? 1, 2, 3, 4, 5. Let's find 6. Here's 6. 6 alluring. 6 alluring. 6. Okay, nu skärper du mig. What is it? What is it? Agent Nature. I have never seen this brand before. Det här är en first för mig. Från Agent Nature så har jag fått deras Hyaluronic Pearl och Rose Essence. Feels luxury. Kartongen känns lyxig. Åh, oh, förpackningen är som en sån frostad glasflaska. Very. Ja, oh, luktar jättemycket ros. Spännande. Har någon testat detta märke? I have not. I have not. Lucka nummer 7. I lucka nummer 7 så har vi Tower 28. It's a mini. It's a mini glass. Det här är ju ett otroligt hypat märke i USA. Hypen har inte riktigt börjat här än, men jag är helt övertygad om att den kommer att komma. Från Tower 28, it's a mini mini, så har vi fått deras lip jelly i pistachio. Pistachio för mig är grönt. Why is the purple one, tänkte säga. Varför är den rosa kallad pistachio? I do not know. But I want to find out. Jag älskar små läppglans i handväskan. Speciellt jag som gillar små handväskor. Ni hör ju. It's all good, it's all good. Min telefon är så big ass. Alltså den här tar ju upp vilken handväska som helst liksom. Kolla mina små bumblebees. Ah förlåt, distraherad match. Lucka nummer 8. En enkel 8. Från Stila. Alltså Stila finns i Sverige, men det har ju liksom aldrig hypat så mycket här som... Nej, finns det kvar i Sverige ens, men det har i alla fall aldrig hypat så mycket. Men det här, som i USA, det här är deras Stay All Day Waterproof Liquid Eyeliner i en travel size. Alltså, den här back in the day, så 2016-18, I don't know, så använde ingen på hela YouTube någonting annat. Jävligt spännande. Jag har faktiskt inte testat den. Eller har jag det, och det är så länge sedan. Kanske, det är inte omöjligt. Lucka nummer 9. Jag hade gärna sett lite mer fullstorlekar. Vi har väldigt mycket travel size. Det är väldigt roliga produkter. Men de är väldigt små. Oh. När man ber om saker, då får man bara en så smäll på käften. Alla älskar väl Charlotte Tilly, även kallad Charlotte Tilbury. Det här är deras Glow Gas and Beauty Light Wand. Det här är alltså deras lystergivande krämblush i pink gasm. Det här är en av världens finaste blush shades. Den är rosa, jätteskimrig och smälter in i huden. Helt otroligt fint. Och så roligt att vi får den i fullstorlek. Den här är helt otrolig. Okej, okay. Så jävla roligt. Bra jobbat Revolve, för fan. Lucka nummer 10. 10, what is it? Jag har aldrig hört talas om denna heller. Det här är från Osea Ondara Cleansing Body Polish. Så den här är ju hella liten, för det här är ju till kroppen. Och jag vet inte, ja, ni ser ju bara vilka armar jag har. Vilka jävla armar. Och ni som vet den mimen, ni vet. Men alltså jag, en sån här liten burk, du vet, då behöver jag 2 per arm liksom. Tänk bara låren liksom. Dra pipsängen. Och dra åt helvete vad gott det luktar. Som en citronglass, citronsorbet. Otrolig, synd bara. Det här är ju på riktigt en användning för mig. När jag ska exfoliera hela kroppen. Jag vet ärligt talat inte om det här skulle räcka till en hel användning. Lucka nummer 11! I lucka nummer 11 så har jag Goop Beauty. Det är Goop? Goop? Det är hon ju som har varit gift med Coldplays sångare. Ja, fan, han heter Chris Martin. Men vad heter hon då? Hon heter Gwyneth Paltrow heter hon. Är inte det här hennes märke som heter Goop Beauty eller?
Jag kan ha helt fel, men jag tror det. Det här är i alla fall Microderm Instant Glow Exfoliator. More exfoliating, but it's time for the face. Jävligt snygg och så här lyxig plastburk. Ja, luktar lite goopy-lucious, ser lite goopy-lucious ut. Jag tror att goop är, jag måste typ googla för att det här känns ju pinsamt att ha fel på. Mest för att min telefon låg framför mig. Herregud, tänker ni nu, vad håller hon på med? Goop Beauty. Founder, heter det så? Jo, Gwyneth Paltrow. Fan, shit, jag kan allt, hörni. Nej, okej. Okay. Jag kan absolut inte allt. Hon håller på med både och lite. Vet du, jag är all för att folk tycker och tänker som de vill. Men du vet, när man gör saker som är rent och skärt mot vetenskapliga bevis, då känner jag bara. Och hela hon verkar vara lite sånt, tyvärr. But it's fine, you do you. Om du vill tro på snurrelullet så gör du det. Jag säger inte att hudvårdsprodukterna är dåliga för det. Jag har lite svårt för människor som är så, går emot raka vetenskapliga bevis och bara, nej, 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 evolutionen, det har inte hänt. Nej, nej, nej. Man bara, okej. Sure. I lucka nummer 12 så har vi fått Supergoop. Det är alltså inte samma märke. Supergoop är ju ett solskyddsmärke som är fantastiskt. Vi har fått deras glow screen. Det här är ju en jätte lystgivande solskyddsprodukt som är helt otrolig. 20 ml, så det här är ganska liten sådan, men helt otrolig produkt. Har gått igenom flera stycken fullstorlekar. Och när jag säger att du blir skimrig av den här, då menar jag verkligen att du blir skimrig. Så den är allra finast under smink. Otroligt under smink faktiskt. Ja, 13. Är det här så jättemycket att hänga i granen? Ja, kanske. Bennetint, ja! Alla älskar vi väl en bra Bennetint, eller? Alltså, Benefit är ju ett sånt där supermärke och de har ju så mycket bra produkter. Men deras Bennetint är en produkt som har fått alldeles för lite hype sista åren. Det här är alltså en stain, det är inte ett läppstift, inte ett blush, det är en stain med andra ord. Du kan få bort det från huden, du behöver inte skrubba bort det, du kan ta bort det med olja och så. Men den liksom lämnar huden bara stainad och inte direkt krämig, förstår ni vad jag menar? Den är liksom ett vatten så här. Och från början, de här Benetintsen var till början använde de, de togs fram för att färga bröstvårtorna så att de såg lite mer inbjudande ut, så att säga. Det finns det säkert människor som använder fortfarande. Otrolig på läpparna och otrolig på kinderna. Speciellt om man vill ha en riktigt, riktigt long lasting blush och tint. Otrolig produkt. Otrolig, som får alldeles för lite hype. Jag köpte nyligen en ny, alltså vi snackar i inspelande stund. Förra veckan köpte jag en ny, stor, för att jag älskar dem så mycket. 14. Briogeo. Okej. Briogeo är ju ett jättepopulärt märke. Och det här är deras, det är ett hårmärke. Farewell Frizz med Rosehip Argan och Coconut Oil. Så det här är typ som en olja till håret som ska ta bort frizz. Och jag har flera stycken människor i min närhet som har en. Oj, oj, då hickar också. Jag vet inte hur ni känner, men jag har så mycket mer hicka och sånt när jag är förkyld. Jag vet inte om det makes any sense. Hör mig också gäspa. Jag rekommenderar inte åka till Paris och ta hem något skit från flygplatsen, alltså. Jättepopulär bland mina texturerade hårvänner. Alltså vänner med mer texturerade hår. Men jag tror att den är alldeles för tung för mitt hår. Ska vi bara sitta här, tycker ni, medan jag hickar? Kommer ni bli tokiga? Kanske, men vill jag klippa den här videon? Nej, jag gillar inte att klippa i kalendervideorna. Jag vill att ni ska se hur det är, men jag ska låta hickan gå över. Vänta, okej, jag tror att hickan har lämnat mig och jag tog drickan som var närmast Fredriks, eftersom jag är i rummet som Fredrik, alltså jag spelar in i rummet som Fredrik vanligtvis hänger mycket i, så tog jag en av Fredrik Pepsi Max, och det kommer han bli ledsen över när han kommer hem efter sjön, men har jag tur så hinner jag åka och köpa och fylla på hans stash, för jag har tagit några stycken sen han åkte. Okej, vad är vi på? Vi är 15. Very good, hickan är borta, eller känns så i alla fall. Snälla, bli lite mer exalterad, Margareta. Snälla, helvete. Det här är Dr. Dennis Gross. En av världens bästa exfolieringar. Det är en tvåstegs exfolieringar. Man öppnar den här. Man är på rengjort ansikte, man öppnar ena, sveper ena, väntar, sveper den andra, avslutar med kräm.
Otrolig produkt. På riktigt en av världens bästa exfolieringar. Om du vill ha effektivt resultat som är väldigt lik salongsbehandling, så är det här liksom the way to go. Men de kostar ju också röven. Som tur är brukar jag spara dem ifrån allas kalendrar och använda året runt. So I can still use them, but they are expensive. Lucka nummer 16 hörni. Etta, sexa, color wow. Okej, hur många gånger i mitt liv har vi pratat om hur mycket jag älskar color wow. Och det här är ju en av världens bästa produkter, punkt slut. Antifrizz, antifukt, om du svettas mycket, styling håller längre. Bästa produkten någonsin. Travelstorlek, i stort sett allt har varit travelstorlek hittills. Vi har en fullstorlek Charlotte, vi har en fullstorlek Too Faced. Allt annat är storlekar. Den här var inte jättedyr, det är väldigt roliga produkter. Men det kanske inte är det sjukaste värdet någonsin liksom. Lucka nummer 17. Älskar color wow. Jag har två saker här i. Undrar om det har varit två saker i flera lådor. Because I have nothing looking. Alltså jag har inte tagit ut allt det här pappersbrötet. Jag hoppas inte det. Jag kanske får dubbelkolla mot hemsidan sen om jag glömde natt. Det här är i alla fall från Peter Thomas Roth. Deras anti-aging cleansing gel och deras, den här älskar jag, Water Drench Rich Moisture, eller Barrier Moisture. Det är deras lite rikare hyaluronic acid kräm, jättetrevlig. Cleansing gelen är lite för hård för min torra hud. But I like it nonetheless. 18, 1, 8, ingen enkel 8. Jag svär, håller jag på, nu håller jag på att slå över här. Vi har jobbat alldeles för många timmar idag. På alldeles för lite energi när man är sjuk alltså. Det här är i alla fall från Dibs, deras Glow Tour Duo Shimmering Blush och Contour Duo. Och den ser jätte... Oj vilken fin färg, oj vilken fin contour. Ni vet att jag älskar ju inte bronzer och contourprodukter i kalendern, för det blir ju lite exkluderande. Men om jag tittar ur mitt perspektiv, jävligt fin. Om jag tittar ur allmänt perspektiv, jävligt billigt. Jättefin liten grej, aldrig hört talas om det här märket heller. Vegan cruelty free. Jätte nice. Åh nej, hur vet jag vilken jag satte den på, spelar kanske ingen roll. Jätte jättefin fullstorlek också, den där ska jag definitivt testa. Kom ihåg att jag testar ju massor utav såna här produkter från kalendrarna och sånt på TikTok framförallt, men också på Reels och på Shorts. Så om ni vill se något speciellt så let me know. Nu kör vi 19. Jag har två stycken shampoo och balsam i ministorlekar från Olaplex. Och de här är ju svinbra. De här kommer ramla rakt in i min rese necessär. För att jag absolut älskar dessa. De är jättebra. Har alltid Olaplex hemma. Det är liksom en sån där shampoo balsam som jag vet alltid funkar. Om allt annat jag testar inte funkar bra. Så är Olaplex svin nice. Älskar. Bra storlek också. Kul att man fick shampoo och balsamet alltså i samma, med tanke på att de var väldigt små. That's the way it is. Lucka nummer 20. Vad har vi här? Något pappersskit. Oj, oj. Oj, en liten tubing mascara. Vi har fått en resestorlek Tartlet mascara ifrån Tarte. Och det är en sån här, ja det är deras Tartlet mascara. Och det är en tubing mascara, en sån där som jag gillar ni vet. Som är 38 grader, man bara, den kommer bara av i stora bitar. Den har vi fått. 21. Oh, jag hatar att det är de här små. Jag ska se från andra hållet, pappersgrina. Du vet att städa upp dem, du vet de går inte få upp, du vet ens med typ dammsugan och sånt. Oj vilken tråkig lucka. Ja fast det var ganska stor i alla fall. Det här är från Slip som är ett, de har bland annat såna här ni vet, silkes örngott och sånt. Vi har fått deras Four Pure Silk Skinny Scrunchies. Så det är fyra stycken scrunchies i den här jättegulliga så här julgranen eller? Hänger den här. Och nej, då kommer jag glömma att visa den upp den sen. I sammanfattningen. Ja, gullig ändå. Men lite tråkig. Kan jag inte lätt road idag eller? Lucka nummer 22. Elemis. Vi har inte fått den här i många kalendrar i år. Så jag är ändå typ lite glad. För det här är en jävligt bra produkt. Det här är Elemis Pro Collagen Cleansing Balm. Marknadens urmoder. Till cleansing balm. Om du är känslig mot doft eller får så, absolut inte för dig, det är inte Elemis generellt. Men det här är liksom urmoden när det kommer till cleansing balms. En av de första cleansing balms på marknaden som verkligen gjorde det den ska. Ta bort smink, rengör ordentligt, du vet alla de här sakerna.
Så jävligt nice, kul grej. Återigen, liten storlek, that's fine. Jag tror att vi har landat i att det är det, det är den här. I 23 då, som är, oj, näst sista luckan, så har vi fått superlyxiga hudvårdsprover ifrån Dr. Barbara Sturm. Och det är face cream och hyaluronic aciden. De här är ju babysmå men också pissdyra i fullstorlek. Tror att många kommer tycka om och testa dem faktiskt. Nu ska vi se vad det är i lucka nummer 24. Så blir vår sista lucka. Jag tänker ändå, Revolve är ju ändå inte, firar de inte 25 dagar i USA? Jag tänker att det borde ha varit 25 luckor. Det kanske inte är så överallt. I sista luckan så är det i alla fall en Summer Fridays produkt. Vi ska se. Det är Summer Fridays Heavenly 16 All-in-One Face Oil i full storlek. Och det var väl inte en så pjåkig sista lucka. Jag älskar när företag ger oss det bästa sist. Det är alltså en full storlek. Summer Fridays känner ni säkert igen. De har ju sådana här nattmasker och återfuktande masker som är otroligt populära. Och det här är då deras face oil. Har inte testat, blir definitivt sugen nu då. När jag är ägaren till en splittans splojsa ny face oil. Och därifrån har vi också öppnat då Revolve's Advent Calendar for 2024. Och alltså det är ju, det här är ju inte den typen av kalender där du kommer få massor av fullstorlekar. Men jag tycker ändå att den är relativt väl kombinerad. Det är lite hård, det är lite hudvård, lite så. Hade jag tyckt någonting mer så hade jag kanske önskat mig någon liten sminkprodukt till. Vi har sticket, vi har Benetint, nej fan det är bra eller? Vi har Charlotte. Vi har fullstorlek mascaran, vi har Stila, vi har lipgloss, alltså vi har mascaran från Tarte. Ganska mycket smink, Joave också, där är ju generellt och en rolig, lyxig mix på mycket. Jag tror att jag kommer behålla mycket av det här i min reselåda tills när jag ger mig iväg och behöver lite reseprodukter. Jag vill jättegärna höra er tanke om den här. Jag har ingen reklamlänk till Revolve så vitt jag vet. Så om ni vill handla så är det bara att springa till deras hemsida. Jag vill jättegärna höra era tankar som sagt i kommentarsfältet. Glöm inte bort att skriva något där. Lämna gärna en tumme upp. Och såklart prenumerera. Har du kommit så här långt i den här videon? Ja, men då är det bara att trycka på prenumerationsknappen. För då vill inte missa kommande, vill jag bara säga. Tack för att du tittade idag. Så hörs vi igen i min nästa video. Mm.